Nu ska vi reagera på Daddy Yankee X Mickey Towers med passet tempo. Vi får se en video, vi får se vad det här är för nu, ingen aning. Ja, vi får se. Vi får se. A tape. A ring. Marcus. Man ska inte jämföra så att det är du. Du spelar någon karaktär. Du har tänkt att det är du. Nej. Så att, very catchy song all the way, I think. Daddy Yankee, I think he's the one that made Despacito or whatever it is. Overall, I think it's a very nice music, catchy with the little tempo, and overall the scenery of this music video is very beautiful. So. Mm. Jag tycker det var väldigt, väldigt fin och trevlig musikvideo, väldigt sjunger väldigt fint och väldigt fint fin lokal och rum de var och väldigt häftiga kläder tänker jag. Så ta bra och fin musikvideo. Mm. Och fint tak och fin takklocka.